God förmiddag. Tack så mycket för inbjudan. Jag ska prata lite grann om vårt företag som heter CLS. Vi håller oss till den förkortningen. Det är lite lättare så. Den device som ni har här framför er när det gäller då synen på cancervård i dagsläget bekräftas väldigt mycket av en artikel i Dagens Nyheter den 29 april i år. Nämligen att vi tror att det här med att bota cancer blir inte så enkelt för de flesta. Däremot är vårt mål, precis som det står här, att se till att vi kan få patienter att leva med sin cancer under en längre period. Och det är den huvudmålsättning som vi har i vårt arbete. Och det är en realistisk utgångspunkt. CLS, Clinical Laser Firmware System, startade 2006. Baserat på en forskning i Lund som handlar om att använda laser för att behandla solida cancertumörer. Den forskningen användes både på klinisk nivå och preklinisk nivå. De här utgångspunkterna som står på tavlan här innebär i princip att det är vad vi har nått under den tid vi har verkat fram till idag. Jag kommer att gå igenom dem i detalj så småningom, så ni behöver inte läsa just det. Vad är då CLS? Ja, CLS, det är ett företag som använder laser, som jag sa, till att behandla solida cancertumörer. Och det vi använder, det är värmen av laser, så det är inga konstigheter i det. Det gör att vi på ett väldigt precis och kontrollerat sätt kan döda cancertumörerna. Och vi kan då tala om två olika områden. Jag tror det är viktigt att vi håller dem isär så tillvida att ett område handlar om IMELT och är alltså ett område där vi genererar ett immunförsvar när vi behandlar våra tumörer. Jag kommer att visa precis hur det går till här framöver. Det andra området är ett område som vi kallar för FLA. Och där använder vi bara ablationen, det vill säga vi bränner bort tumören, används ofta i prostatacancer, tidig prostatacancer, där man då får svaret från läkaren att vi väntar och ser. Därför riskerna att behandla en tidig prostatacancer är väldigt stor genom riskerna att omkringliggande nerver skadas. Vi kommer också titta på det framöver. Vad är då fördelarna? Ja, fördelarna i det här läget med vår metod, det är att man använder percutant, det vill säga man går rakt utifrån och rakt in i själva tumören. Det är ingen öppen kirurgi. Och det innebär då att det är en mycket lägre inconvenience för patienten och man har en mycket lägre kostnad för själva sjukhuset. Vad är det för värde vi tillför? Ja, i detta läget kan man säga för klinikerna, för läkarna, så är det en säker, vilket vi har konstaterat på de studier som är gjorda. Det är en enkel apparat att använda. Och vi har, som jag sa tidigare, en väldigt precis och skonsam behandling för patienten. För patienten är den just det skonsamma, den effektiva behandlingen i det här läget. Och vi har inte sett några bieffekter i de behandlingar som är gjorda. Och för sjukhuset kan man väl säga också då har vi fördelen av att det här är en ekonomisk fråga. Vi kan sänka kostnaden för sjukhuset. Vad finns det då för behov? Ja, behoven är många, det vet vi alla, tyvärr. Vi vet att när det gäller IMLT, det vill säga vårt immunförsvarbehandling, så kan man säga att ungefär 6 miljoner patienter kan bli behandlade med vår metod idag. Vi kommer att initialt gå in på en marknad inom EU och USA där vi redan finns i dagsläget. Men då omfattar det cirka 560 000 patienter. Det är den patientgrupp vi i början kommer att fokusera på. När det gäller FLA, focal laser ablation, där vi bränner bort tumören, så pratar vi om cirka 400 000 patienter bara i USA i detta läget. Produkten är framtagen sedan en lång tid tillbaka. Den består av en laserenhet som är något större än en laptop. Och den består också av en introducer, som ni ser längst ner, den blåa markeringen. Där man sticker in den i själva tumören. Och inuti själva den enheten, så att säga, introducern, så finns det en fiber. Den sticker ut längst ner på den här sidan.
Bredvid denna ser ni då en temperaturmätare som i dagsläget har flyttat över på introducern. Så i princip är det aktuellt att bara använda ett stick i bästa fall. Men den här temperaturmätaren kan behövas i de fall det finns en känslig struktur runt själva tumören som en gard och ett skydd. Vi har ett CE-märke och vi har ett 510K-godkännande i USA. Innebärande att vi kan sälja till klinikerna i dagsläget där vi har möjlighet. Både i Europa och i USA. Vad vi också har jobbat med är att ta fram en unik fiberteknologi. För det är fibern som är det unika i sammanhanget. Och i det fallet så har vi tillsammans med ett tysk företag eller en institution som är specialiserade på det här med att använda medicinsk fiber. Tagit fram en fiber som ni ser till höger, diffuser fiber. En fiber som då ger oss en väldigt bra effekt när det gäller behandling av tumörer. Den ger oss möjlighet att behandla lite större tumörer än vad som är normalt i det här fallet. Konkurrensen i det här läget när det gäller diffuser fiber ligger på att man har då kylda fibrer. Denna fiber är inte kyld utan man kan gå direkt in och slippa ha problemet med det här med kylningen runt omkring. Den andra delen är då en radialfiber som kan då behandla lite mindre tumörer där du inte behöver den kraften som vi genererar i diffuser fiber. Vad vi har gjort i det här fallet är då att vi har köpt ut den här tekniken från det företaget i Tyskland. Vi är ägare av patenten och vi är också ägare av teknologin. Vi har flyttat produktionen förra månaden till ett större företag som jobbar med medicinsk fiber i Tyskland som då ska se till att det här blir en industriell produktion. Företaget heter AFT Advanced Fiber Tools och jobbar nu med att se till att vi får den nivå på produktionen som vi behöver framförallt för att tillgodose vårt behov inom CLS men också med en möjlighet att sälja vidare till företag som är intresserade av den här teknologin och det finns ett stort intresse i det här sammanhanget. Jag vill då tydligt få er att förstå att vi ska skilja mellan två olika delar i det här, två olika metoder. Den ena metoden är IMILT där vi genererar ett immunförsvar. Och ofta är det ju så att får du en metastaserad cancer så är risken ganska stor att du så småningom dör av den här sjukdomen. Metastaserna innebär i princip att du från en huvudtumör genererar tumörer ute i kroppen på olika ställen. Men fördelen i det här läget kan man säga är att det är samma typ av celler som sprider sig i kroppen. Och det innebär för vår del då att metoden går ut på att du sätter in en fiber i själva tumören. Du värmer upp den till 46 grader under 30 minuter. Under tiden som tumören dör, vilket tar ungefär 2-4 veckor, så genererar den i sin döende skede en antigen som går till lymfan och som då omvandlas till T-celler. Och T-celler är det viktigaste i det här läget för T-cellerna är de som programmeras att ta död på tumören, att ta död på de distansala tumörerna, det vill säga metastaserna. Det är detta som är finessen i det här upplägget som vi jobbar med och det har vi sett på både preklinik och klinik. Och jag ska in lite mer på det lite senare. Det var IMILT där du genererar ett immunförsvar. Den andra delen, FLA, focal laser ablation, är i princip ett sätt att bränna bort en tumör. Och där är vi inte på något sätt unika. Men det vi har gjort då i det här fallet, där ser ni den nya tekniken där vi också har mätningen av temperaturen på själva introducern. Och i det fallet så arbetar vi med temperaturer som är väsentligt över de 46 som jag sa tidigare. Och vi har en väldigt mycket kortare period att behandla, mellan 3-5 minuter. Utgångspunkten är att bränna bort en tumör. Här har du ingen metastas i kroppen utan du har bara sett den här lilla tumören som fanns. Och ofta handlar det väldigt mycket om en tidig prostatacancer. Vi jobbar mycket med USA i det här fallet och det var egentligen därifrån det kom. Man såg möjligheten att använda vår utrustning till just det här ändamålet. Och där har vi varit väldigt framgångsrika när det gäller just den här delen. Eric Walser är vår key opinion leader som det heter.
när det gäller just den här tekniken, och han ska själv få berätta vad det handlar om. My name is Eric Walzer. I'm the chairman of radiology at the University of Texas Medical Branch at Galveston, and I also participate in a lot of interventional procedures for patients with cancer. My primary focus is in the field of interventional MRI, although our practice does a lot of other types of tumor ablations using different forms of energy. Focused laser ablation is a new type of thermal therapy for cancers. It became apparent that this type of thermal energy was also very useful in the area of the prostate gland, where nerves and other structures are in critical locations around the areas where the cancer is. And using laser to destroy these tumors gives us that kind of scalpel-like precision you need in an area where these structures live. Also, when we do the ablation under MRI, we use a special sequence in the MRI that allows us to see the temperature and to see the kill of the tumor as it's actually occurring. Once we've determined that the tumor is contained within the prostate and it's relatively small and easy for us to see, we start with a probe that's positioned within the rectum and it's adjacent to the prostate. That probe is correlated with the MRI, sort of like a GPS system, and this allows us to aim directly at the tumor with a special cannula that's advanced into the prostate cancer itself. Once the fiber is within the prostate cancer, we advance the fiber into the right location. We turn it on at a very, very low level, and that just allows the MRI to tell us that the laser is in the correct area and it's heating the tumor just very slightly. And once it's in the right place, as determined by the special sequence, we turn the fiber really all the way up and start to kill tumor. And there's a color-coded sequence on the MR console that tells us what we're killing, and we make sure that the border of the cell death extends just beyond the tumor to make sure we get the whole tumor, but not so far as to damage any of the nerves or other structures. One of the great features of focal laser ablation for prostate cancer, besides the fact that it causes much fewer complications, in other words, 1 or 2% risk of erectile dysfunction or urinary dysfunction, the other side effects of pain or days away from work, all those other types of things that go with surgery are really completely eliminated in FLA, which is an outpatient procedure and very easy on the patient and their family. I think that the interventional radiologist or urologist that works as a team on these types of patients, they're all going to be rewarded by the fact that they'll see these patients get minimally invasive treatment, go home the same day, get back to work within 2 or 3 days, and have this low or intermediate risk prostate cancer treated effectively over many years. Ja, det var vår läkare i USA på ett sjukhus utanför Houston. Vad är det då för samarbeten vi har i dagsläget? Ja, vi jobbar väldigt mycket med kliniska studier, vilket vi egentligen inte skulle behöva. Utan där är det så att det finns önskemål från läkarna att man vill se hur effekterna blir. Och därför har vi valt att göra de här studierna. Vi jobbar med pankrastudier i Verona, Marseille och i Porto. Malignt melanom i Stockholm. Och där går vi över nu till det som också står i den här tidningen, eller artikeln. Nämligen att göra en kombinationsbehandling mellan något som heter PD1, som är standardbehandling uppe i Stockholm på Karolinska. Där vi då ser en möjlighet för att kombinera vår metod, laser, med just PD1 för patientens bästa. Vi använder också solida cancertumörer i Frankfurt hos en professor Fogel. Och vi jobbar med bröstcancer i Nottingham. Vi fick för 2 år sedan ett bidrag från Horizon 2020 på 2,1 miljoner euro för att göra de här 3 studierna. Och de är under avslutande i år. Och vi är nöjda med resultatet. Jag kommer in lite grann på det. Vad vi kan konstatera av det som har skett är att vi har en väldigt säker och en användbar metod. Vi kan också behandla väldigt högrisk patienter i de här sammanhangen. Även med då en allvarlig sjukdom har vi inga problem att jobba med.
och vi ser en positiv trend när det gäller överlevnad och den här delen. Totalt har vi i dagsläget hanterat och behandlat cirka 18 patienter, och det är på väg upp i den här studien som vi nu håller på med. Och det har vi gjort med den nya produkten som vi nu har tagit fram. Det fanns en tidig produkt i ett laboratorieform innan vi startade vårt företag som har behandlat 72 patienter där principen är densamma och där vi ser ett positivt utfall. Den positiva trenden i det här fallet som vi har sett är att vi har en överlevnad när det gäller just pankreascancer på 14 månader. Det ska ställas i relation till att en snittlig överlevnad med vanlig behandling ligger på 6-9 månader. Vilket i det här fallet är oerhört positivt. Vi ser att det är en säker och kontrollerad metod. Och vi har skickat iväg en, så att säga, första efterstudie och rapporterat utfallet av den. Och vi har också fått ytterligare pengar från Horizon 2020 som visar att vi är på rätt väg i de här sammanhangen. Vi avslutar också en efterstudie av den här marknaden som vi håller på med. Vi har fått en förfrågan från Kanada om vi vill vara med på en studie i Toronto som omfattar 25 patienter. Och vi har precis i april startat denna studie. Vi behandlade 2 patienter i Toronto och den fortgår nu under hand. Det handlade då väldigt mycket om att behandla tidig prostatacancer med hjälp av vår metod. Och det är vi väldigt glada för och det är positivt på alla sätt. Vi har ett, ska vi säga, en leverantörsavtal med 2 kliniker i USA. För de är så stora att vi behöver det. Normala kliniker behöver man inte leverantörsavtal med, utan där kan man sälja direkt. Men just UTMB, som är det här University of Texas som Eric Walser representerar, har vi skrivit ett avtal med. Och sedan är det tyvärr då så att det finns en väldigt suddig bild där nere, och det beror på att vi får inte tala om den andra kliniken. Men det är väl den största kliniken i USA och de är rädda om sitt namn, så vi får väl acceptera det. Men där håller vi på att förhandla om just att göra ett gemensamt avtal med dem för att utveckla tekniken som den passar in på deras hantering i det här fallet. Vår affärsmodell är enkel. Vi säljer engångsmaterial. Vi leasar ut vår maskin eller säljer den om man så önskar. Vi har sålt maskinerna i USA och vi tänker också ta betalt för vår service och vår support. Vad var det då som var på den andra bilden jag visade? Jo, vi har här ett uppställning över vad har vi nått under de här tiden som vi har hållit på. Ja, vi har en studie på malignt melanom som vi nu öppnar igen för att göra den här kombinationsdelen som jag sa tidigare. Vi har en FLA-studie på 25 patienter i Toronto. Vi har analyserat 7 patienter med pankreascancer som jag sa tidigare med överlevnaden som vi är oerhört positiva för. Just de här 14 månaderna är imponerande för oss. Vi har sålt ett andra system i USA och vi är på väg att teckna nya avtal. Det här är en introduktion i en marknad och det är hit man vill komma när det gäller marknadsföring. Vi har fått ett förlängt CE-märke, alltså möjligheten att verka både i USA och framförallt då i Europa. Och i det CE-märket som avser Europa så handlar det också om att vi har rätten att jobba med FLA, det vill säga tidig prostatacancer eller focused laser ablation. Vi har flyttat vår produktion av fiber till AFT och vi har fått en första order från ytterligare ett centra och är på väg att förhandla om ett antal ytterligare order. Vår styrelse består då av ordförande Hans von Selsing som startade Elekta en gång i tiden. Arne Färstad, tidigare vd på Baxter-koncernen. Jag själv tillsammans med Carl-Göran Tarnberg som startade bolaget 2006. Och 2 professorer som har varit oerhört behjälpliga när det gäller immunsidan. Rolf Kissling och Carl Borrebäck. Och så har vi då ett gäng som ska göra det här och det är det vi kämpar med. Vi är inte så många men vi kämpar hårt för att se till att vi når de mål vi har satt upp. Tack så mycket för det. Tack själv.
Jag har en sak till jag skulle vilja säga. Okej, då ska jag vara tyst. Och det handlar om att vi i morse gick ut som en händelse med en pressrelease där vi kommer att göra en företrädesemission på 61 miljoner kronor för att kunna genomföra det vi har sagt här, för att kunna se till att vi då bygger upp den marknadsorganisation som vi verkligen behöver i USA och i Europa. Det här är en oerhört viktig del av den verksamhet som vi bedriver. Vi tar in de här pengarna för att skynda på processen, se till att vi blir snabba, är med när det verkligen händer. Vi behöver en projektfinansiering för att utveckla tekniken. Om ni såg på FLA så finns det en del där inte bara är en maskin. Det är vår maskin och det finns också framförallt i vår del så säljer vi då engångsmaterialet för att behandla det här. Och det är fibern och det tillhörande kittet som vi säljer. Men vi vill vara med i hela processen. Det finns ett önskemål från läkarna att man även kan ta in ytterligare teknik som tillhör oss. Och det är det vi vill utveckla i det här sammanhanget och det är vår tanke. Vi har också en diskussion om att se till att vi kan vara med på det här MR-styrda området som just Eric Walls har berättat om. Vi vill ha ett antal strategiska samarbeten i USA och i Europa. Och då handlar de framförallt om imagingföretag. Och där är det dagens biopsi vill vi gärna kombinera då med att kunna behandla patienten. Tar du en biopsi ska du också kunna behandla. Och vi har förutsättningarna tillsammans med de imagingbolagen se till att vi jobbar tillsammans och gör ett bra jobb. Vi vill sluta med de pågående studierna som vi nämnde här. Vi har ytterligare pengar att hämta från Horizon. Och till slut så vill vi då titta på, när vi nu ser att vår studie på pankreascancer visar väldigt positiva resultat, så vill vi se till och se om vi inte tillsammans med någon kan göra ytterligare en studie att utveckla det och se hur vi kan få effekten av vår behandling på ett positivt sätt. Och det sista men inte minsta är att vi behöver ett rörelsekapital för att genomföra det vi vill. Mm, tack så mycket. Då är du välkommen bort hit. Tack. Jag tror i med detta svarade du på en läsarfråga som hade kommit in här, nämligen hur ni ska lösa finansieringen för hösten. Så den får vi anse vara besvarad i med din sista uttalande här. Ja, vi förutsätter att bolagsstämman godkänner det. Så då precis, är det ja. Och sen hade vi också en annan läsarfråga som du också kan ha svarat på, men vi tar den i alla fall. Och det är vem den amerikanska kunden är som har fått en Traberg-enhet för ett år sedan som ni inte har kommunicerat. Var det den här som ville vara hemlig? Ja, det är ju den som syntes på bilden längst ner där. Den som inte vill tala om den, ja, så att jag misstänkte att det kunde vara tyvärr, på det sättet. Tyvärr så kan jag inte stå, även om jag hemskt gärna skulle vilja göra det, men de är väldigt rädda om sitt namn. Men jag har sagt att nu måste vi få fram det här och vi avser att se till att vi får det när vi tecknar det stora avtalet med dem. Mm. Men jag kan inte säga det idag. Nej. Har vi någon fråga i publiken? Varsågod. Det finns ju ett annat skånskt bolag just på prostatasidan, SpectraCure. Vad skulle du säga är den största skillnaden mellan er och dem i det avseendet? Den ena frågan. Den andra är att ni har ju hållit på ett bra tag nu och det går, kan man tycka, förfärande långsamt att komma till marknad. Vad kan vi förvänta oss nu inom rimlig tid att få ut de här produkterna i verklig användning? Ja, fråga ett kan man väl säga då, skillnaden mellan oss och SpectraCure är att de använder en drog. Det gör inte vi. Och sen vill jag inte kommentera om det är bättre eller sämre, men så är läget i princip. Vi använder värme och uteslutande värme i de här sammanhangen. Din andra fråga är, kan man ju tycka det du säger? Men nu ska man ju veta att snittet för att komma ut på en marknad med den här typen av material och devices handlar om 17 år. Och vi har varit verksamma sedan 2006, så vi är inte så saktmodiga av oss. Förväntningarna är naturligtvis oerhört stora. Det är därför vi tar in pengar. Vi ska se till att de pengarna används på ett väldigt vettigt sätt och att vi kommer igång och börjar sälja med de här delarna som vi nu har. Vi har ett stort intresse i USA för det här och jag tror att det här kommer att bli en väldigt positiv utveckling för oss framöver. Men det tar tid, tyvärr.
Jag uppfattar inte riktigt priset per sånt här engångskit, så att säga. Hur kommer det att ligga på ungefär? Ja, det är ju ett väsentligt mycket lägre pris än det som jämför sig här i detta läget. Mm. Så att, vi har inte satt exakta priser än, utan det beror lite grann på. Att introducera sig på en marknad brukar kosta lite pengar det också. Mm. Hur står ni jämfört med konkurrenterna, så att säga? Du har beskrivit era fördelar, så att säga, men kommer ni att vara prismässigt? Du sa att du kommer att sänka kostnaderna för behandlingen också för sjukhusen, så att ja, säga. Ja, vi är ju väsentligt mycket billigare än vad våra konkurrenter är. Och utgångspunkten varför jag säger att det sänker kostnaderna är framförallt för att vi inte har någon... Vi har inte någon patient som kommer att ligga över på sjukhuset, utan det är en percutanbehandling. Det innebär att de kan gå hem, som mycket riktigt Erik Wåhlsson sa. Han stannar inte kvar på sjukhuset, utan de kan gå hem direkt samma dag och börja jobba efter ett par dagar. Det är en väldigt väsentlig kostnadsminskning. Mm. Några fler frågor? Varsågod. Du kan tydligen höja överlevnadsmöjligheterna med några månader. Mm. Har jag förstått det rätt? Är det värt det, så att säga? Hur ser du på det? Ska man inte kunna bota cancer med den här metoden om den ska vara någonting att satsa på? Ja, hade jag kunnat gjort det så hade jag inte behövt stå här, det kan jag säga. Det. Kan jag garantera att vi kan bota cancer, så är vi på ett väldigt bra nivå. Men där är vi inte idag, tyvärr. Därför att patienter reagerar väldigt olika. Och man kan väl säga att rent generellt så när det gäller just cancerbehandling, och du säger det var bara några månader. Ja, när det gäller de stora, dyra läkemedlen så pratar de om överlevnad som ökar med 2 månader. Och det tycker man är bra. Och kan vi då säga att vi ökar med ytterligare några månader, så tycker vi det är jättebra. Så man måste sätta det i relation till hur det ser ut i cancervärlden idag. Jag tror att det kommer att ta väldigt lång tid innan du har möjligheten att säga att du kan bota cancer. Det tror jag är oavsett. Jag tror inte den ambitionen ska finnas idag. Du ska se till att patienten kan överleva och kan leva med sin cancer. Och inte dö av den. Det är egentligen målsättning. Nu har vi en fråga där, en där och en där. Varsågod. Jo, vi har patent framförallt inom det temperaturområde som vi arbetar och den tid vi har lagt in, så att säga. Så vi är skyddade av en patent när det gäller IMLT, ja, i världen kan vi säga. Så har vi en fråga här. Jo, nej, jag anslutit det här med hur många månader ni förlängde. Det var pankreascancer du nämnde några månader. Ja. Men prostatacancer verkar vara det som är mer inriktat. Har du då data om förlängningen av livsförlängningen där, så att säga? Ja, vi är inte mer inriktade på prostatacancer, men vi är däremot inriktade på det just idag, därför att det är ett område som vi kan jobba med direkt, så att säga, på kommersiell basis. Överlevnadssiffror har vi inte där, men ofta är det ju tidig prostatacancer och det tar lång tid att se innan du får en statistik på detta. Och målsättningen är att patienten ska överleva naturligtvis så snabbt som möjligt, så mycket som möjligt. Mm. Sen hade vi en fråga till där, damen i mitten. I det här fallet har det bara varit pankreascancerbehandling med vår metod, ingenting annat. Då undrar jag, är det så också att även om det är bara några månader till överlevnad, kan det ändå vara så att det är färre biverkningar med den här behandlingen än den behandlingen? Vi har inte sett några biverkningar med vår metod. Så det absolut är det så. Och sen är det också så att vi ska se det som att de patienter vi har behandlat lever ju fortfarande. Så 14 månader kan ju bli mycket mer så småningom. Med det får vi tacka dig för att du ville komma hit och hålla den här presentationen. Tack ska du ha. Tack så mycket.